han kom till oss så fick vi höra att vi skulle få in en häst som var väldigt hingstig och väldigt ohanterbar. Vi skulle ta det försiktigt helt enkelt, för han kunde vara ett monster. Men sen när han kom så visade det sig ju att han var väldigt snäll, lite försiktig, men ville inget illa mot någon. Vad säger kuskarna när de kommer in med honom för löp? Han är ju väldigt fin att köra, lyssnar på kusken och gör liksom vad kusken ber om. Ber om han tar det lite lugnt så gör han det. Ber om han att öka så gör han det. Har du kunnat märka på Thomas hela vägen igenom att han också vet att Empire är något extraordinärt? Ja, det har man ju märkt. Även om man inte såg det kanske själv från början, så har ju Thomas hela tiden sagt att det är en jättefin häst. Han har ju skött det bra redan från kvalet. Det är en start som han inte har varit bra. Och då var han dålig i halsen. Han är väldigt glad i mat. Hvordan har du det i ugen här upp till derbyet? Ja, i och med att jag har tre hästar i derbyet, en i Storna och två till hingstarna, så har det ju varit väldigt mycket förarbete. Och man vill ju hela tiden göra det bästa för hästarna och att de ska komma så väl förberedda som möjligt. Men vänta, låt. Føles Empire till att vara helt på topp nu? Det känns så. Han känns väldigt fin när vi tränar. Och lugn, avslappnad, harmonisk. Han sover ute på nätterna. Och varje morgon när man kommer och ska hämta in han så ligger han i sin halm och tycker liksom att varför ska jag gå upp nu? Det finns en del folk som måske är oroliga för om han kan bli för hissig i löp. Tror du det är en bekymring att ha? Det tror jag faktiskt inte. Ken som kör, han säger att innan loppet kan han vara lite väl pigg. Men när de kör upp mot bilen så är det Ken som bestämmer. Vad har han lavet sedan derbyprøven? Han fick ta det lite lugnt ett par dagar efter försöken. Så red jag han ett par dagar och sen började vi köra igång han igen. Och han har tränat på jättebra, precis som vanligt. Vi har inte ändrat på någonting. Tror du han är bäst i årgången? Ja, det tror jag. Även om det är ju jättemycket bra hästar just detta året, så har han ju ändå visat att han är jättebra. Vad vill en derbyseger betyda för dig? Det skulle ju betyda jättemycket. Det skulle vara helt fantastiskt om det skulle gå.